very excited about a great invention. Som kommer att väcka Nobelkommitténs intresse. Mitt I begivenhetens centrum. Och nu ser det ut till att det sker något bak mig. Something fantastic. Det är extraordinärt. Det är en fantastisk konstruktion. Att du har en ögonblå. The world is watching. Vill den fungera? C'est un petit génie. Kan jag få en kommentar?